Videoredigeringsprogrammet CapCut är än så länge gratis och finns att ladda ner på capcut.com. Där klickar jag på spara som och kommer ihåg var jag sparade. Och sen så öppnar filen och så installerar det. Det här tar ganska lång tid så jag snabbspolar nu. Och då startar jag ett nytt projekt. Jag klickar på import för att importera några filer. Här har jag några gratis filmklipp och en musikfil. Så jag kan markera dem allihopa och klicka på öppna. För att förhandsgranska de här så kan jag bara klicka på dem på det här sättet så spelas de upp direkt. För att förhandsgranska musikklippet så behöver jag klicka på play. Jag tror jag börjar med att använda den här. Jag drar ner den till tidslinjen. Och sen kan jag klicka på play. Och då ser jag att den här är väldigt lång. Eftersom jag bara ska göra några få sekunder så är det inte så mycket jag behöver. Men jag tycker också att filmklippet går i slow motion. Och det vill jag inte ha till just detta. Så jag klickar här borta på speed. Och ökar den till 2 gånger hastigheten. Se om det ser lite bättre ut. Ja, det ser mer naturligt ut. Sen behöver jag inte så mycket av den. Så jag kan bara dra högersidan. Eller vänstersidan för den delen. Om jag vill ta bort någonting. Efter det så tänkte jag att vi kan flyga över landskapet. Vi kan titta hur det ser ut. Ja, men det ser bra ut. Jag skulle vilja gör så att den här filmen går baklänges så att det ser ut som att man flyger in över landskapet istället. Det gör ju att människorna kommer gå baklänges men jag hoppas inte det syns. Då kan jag högerklicka. Klicka på edit och sen reverse. Då vänder den om. Sen ser jag här att jag behöver zooma in lite så att jag kan se lite bättre. Det gör man med plustecknet här. Zoomar man in för mycket så är det bara att klicka på minustecknet. Jag kan också förflytta mig i höger och vänster i sidled här genom att dra i den. Vi zoomar ut en gång till. Då kan vi titta på filmen för det är så man redigerar. Man måste titta för att få en känsla för det. Det ska bara vara ett kort exempel så att jag markerar den och sen drar jag ihop den så får jag en kortare snutt av den. Här står hur lång den är, 5 sekunder och 26 millisekunder. Och sen tittar vi vidare. Flyger över landskapet. Därefter tänkte jag att jag kan visa fågeln. Vi ska se hur det ser ut. Behöver bara en liten bit av den. Och sen kan vi ta det sista klippet. Så här. Jag kan också när som helst flytta upp ett klipp och lägga det ovanför. För då bildas det ett nytt lager i tidslinjen. Det innebär att alltid det översta lagret som syns över de andra. Så det har nu blivit en inklippsbild här istället. Och det funkar ju så att när den kommer hit så visar den fågeln och när den kommer hit så visas detta undre lager igen. Så. Något annat som jag märkte är att den här fågeln, eller filmen på fågeln, är väldigt varm. Den är tagen på en varm sommardag. Den här och den här ser inte lika varma ut. Jag tänkte jag ska dra ner eller dra upp kylan lite och då klickar jag på klippet och sen letar jag upp adjustment och då har vi lite enkla färgändringar att kunna göra här. Så jag drar ner temperaturen så att det blir kallare så en bit och sen kan jag också minska på färgmättnaden lite grann. De här passar egentligen inte ihop alls, men jag har fått det lite bättre i alla fall.
Så. Sen var det det här med musik om man vill ha det. Det är ingenting som man behöver, men jag tar och lägger ner den. Ofta har man den under för att man lättare ska kunna att den går för sig själv, men att den ändå hänger ihop. Och sen så är det en väldigt lång musiksnutt här, så jag kan klicka här och ställa mig på tidslinjen och sen klicka på den här ikonen, split. För då får jag två olika delar i just det här klippet. Och då kan jag trycka på delete-knappen på tangentbordet för att få den att försvinna. För jag vill inte ha så mycket musik. Och nu kan jag lyssna, för det är det man behöver göra. För jag vill göra lite snygga övergångar som passar till musiken. Här börjar trummorna någonstans. Och då kan jag flytta övergången från den till den så att trummorna startar samtidigt. Och på tal om övergångar, om jag klickar här på Transitions och väljer till exempel mix, så tar den och mixar det klippet med det så att det blir en mjuk övergång. Om vi tittar hur det ser ut. Det går väldigt snabbt och du kan justera längden på det här genom att dra här uppe. Nu står den som standard på 1/2 sekund. Men det passar mig. Vi lyssnar vidare. Här händer något nytt i musiken, ungefär där. Då tänkte jag, då kan jag börja visa fågeln där istället. Och där ytterligare någon takt som jag kan då sätta ihop eller minska på fågeln så att nästa film syns. Så nu är det ju en inklipp här, vilket innebär att den här delen här nere syns inte alls, utan det är fågeln som syns under den tiden. Men vi behöver lyssna hur det här låter. Det blir bra. Jag ska bara ha inte så lång musik. Och i musiken så vill jag också fejda ut. Och då tar jag tag i den här lilla runda pricken här. På det här sättet. Så jag har en lång utfejdning av musiken. Och vill jag ändra volymen så gör jag det här. Nu vill jag inte ha någon volym alls i de andra klippen. Jag tror inte det är något ljud heller i och för sig. Men då kan jag klicka på dem och dra ner volymen helt. Så får jag inget ljud alls. Men meningen är ju annars att du kan justera liksom musik gentemot tal på det här sättet. Och då drar du ner musiken och sen så drar du upp talet. För att det ska höras bra. I alla fall här i musiken så vill jag också fejda in under en sekund någonting. När jag är färdig med filmen klickar jag Menu, File och Export. Och där kan jag sätta ett namn. Jag skriver bara test här. Och var jag vill exportera filmen. Jag kan sätta den till skrivbordet för enkelhetens skull. Här har vi upplösningen på filmen. Det är lite så att det beror lite på materialet som man har, vilken upplösning man kan ha. För att går det uppåt så blir det oftast inte så bra. Är det så att du har en film som du vill lägga på canvas och vill göra det mindre, då använder du med fördel 480. Upplösningen och kvaliteten blir ju lägre, men filmstorleken blir också betydligt lägre. Jag nöjer mig med 1080. De andra grejerna kan du faktiskt låta vara som de är. Men i och med att jag har ljud också så vill jag verkligen se till så att jag klickar i audio. För att jag vill spara video och audio. Och det kan vara på MP3 där. Och så klickar jag på export. Ja, så börjar den här och sen visar den en motsvarighet till TikTok. Men det behöver du inte fundera på. Utan du kan bara klicka på open folder. Så har du din film som heter test i det här fallet. Och sen MP4 är själva filmfilen. Sen sparar den också själva ljudet. Enbart själva ljudet också. Men test.mp4 är min fil.